Jag heter Petronella Ekrot och spelar i Djurgårdens damlag. Jag skulle vilja prata om segerpotten som jag tycker är ett jättebra initiativ som startades framförallt för att belysa ekonomiska skillnader inom svensk fotboll. Förra året vann Linköping damallsvenskan och fick inte en enda krona i segerpremie. Detta vill segerpotten ändra på och ni alla kan vara med i den här insamlingen. Man kan vara med och bidra genom att gå in på segerpotten.se och läsa mer och se hur ni går tillväga. Men allt det som samlas in och den slutgiltiga potten kommer sedan vinnaren av damallsvenskan i år att erhålla. Jag tycker detta är grymt och jag hoppas att ni alla vill vara med och bidra. Tack så mycket! Hej då!